är för härlig. Edvard Blom, nu lagar vi julen i Mix Megapol med 100% julmusik. Vi hade en julkonsert för några år sedan där han var en av artisterna när den låten kom. Och han tyckte det var så kul. Han, mitt i låten så fick jag lite feeling och liksom gjorde ett sånt där hopp. Det var fint. Det var en fin konsert. Det finns jullåtar. Och så finns det jullåtar. Det här är min favorit. Är det din också? Mariah Carey i Mix Megapol.